Ja, han som är... Då. Det är du som är chefen, va? Är det du som är chef? Han gillar nog inte det. Nej. Titta vad Ja, det är konstigt. Ja, det är snabb. Mm. Vad är det med dig? Han säger att han vill ha mat säkert. Du, jag tror att hon kan vara brunstig lite grann med. Ja, visst. Nej, jag vet inte. Han är efter henne. Ja, kolla vilken fin liten ögon här. Den lilla killen där med de små Ja, det blir ja.